Estrella kontaktade oss och ville att vi skulle göra ett prank. De har ju precis lanserat sina krispigaste chips någonsin. Exakt, så att vi har bjudit hit ett fan. Han tror att han kommer få leka lite med de här VR-glasögon. Det kommer inte hända, utan vi kommer pranka skiten nu. Jävla dum ut det där.